Hej! Jag heter Fredrik Karlström och är näringsminister i regeringen på Åland. För några år sedan så gjorde jag en kort spontan lågbudgetfilm om att flytta till Åland. Den filmen har visats dryga 10 000 gånger och fått många positiva kommentarer, trots ett ganska enkelt upplägg. Jag inser att mycket av det jag sa då gäller fortfarande, men samtidigt så har väldigt mycket förändrats, både på Åland och i världen. Så det är nog dags att göra en ny. Budskapet och andemeningen det är ungefär densamma, men innehållet är lite annorlunda. Så häng på, så kör vi! Har du någon gång funderat på att flytta till Åland? Sluta fundera på det! Ta ditt pick och pack och gör som nästan tusen personer per år gjort de senaste decennierna. Gör Åland till ditt hem. Men behöver du lite mer argument för att övertyga dig själv eller din partner om varför Åland är stället som ni ska flytta till? Så tänkte jag ge dig några argument till det här. För det är klart, jag inser väl att även om jag säger att Åland är världens bästa plats att leva och bo på så räcker kanske inte det för att du då ska börja packa flyttbilen och boka plats på färjan. Du funderar kanske på det här med jobb och boende och vad tusan gör man på den där ön på fritiden? Men innan jag går in på det så tänkte jag att vi börjar från början. <hör> Åland är alltså en ö som har den minsta men äldsta självstyrelsen i Norden. Men liten och gammal, det är ingenting vi förknippar oss med. Polen känner vi oss som den största, och starkaste och viralaste ön av alla öar i Östersjön. Och som du hör, vårt självförtroende det känner inte heller några gränser. Och gällande gränser då, det är något vi ofta passerar, men aldrig något som hindrar oss från att ta oss dit vi vill eller förverkliga det vi tror på. Åland är landet mitt emellan som tagit det bästa från Finland och det bästa från Sverige. Vi har lämnat det vi inte riktigt gillar och så har vi skapat vårt eget paradis. Här, mitt emellan, två starka tillväxtcentrum. Åland fyllde 100 år den 9 juni förra året och våra senaste 100 år har gått hyfsat bra, om jag får säga det själv. Vi har byggt ett stabilt, tryggt, välfungerande samhälle där folk litar på varandra och det är nära till allt och alla. Och vi brukar säga att det är tio minuter till jobbet, till havet, till konserten, till teatern eller till restaurangen. I över hundra år har vi alltså förädlat en världsunik självstyrelse i Östersjön där Åland har utvecklats från en vindpinad plats mitt i havet till ett modernt samhälle med stark framtidstro och där allt är möjligt. Hur mäter man då framtidstro kanske du undrar? Ja, förutom då att en region behöver en stark ekonomi, det har vi, god infrastruktur, det har vi, vi har mängder med jobb och vi har goda utbildningsmöjligheter, så är det ändå det viktigaste av alla parametrar, tycker jag, gällande framtidstron, det är att befolkningen ökar och att människor vill flytta hit. Och faktum är att Ålands befolkning har ökat vartenda år de senaste 50 åren. Nästan tusen personer väljer alltså att flytta till den här ön varje år. Jo, det flyttar ut en del också, mestadels ungdomar som ska studera på universitet och högskolor. Och det tycker vi är bra, för alla de vet att de är välkomna tillbaka hem sen när de vill och gärna med en partner med sig. De flesta som flyttar hit då, de kommer från Sverige och Finland, men de senaste 20 åren har även en markant ökning av inflyttande skett av personer som kommer från andra länder där man talar ett annat språk än finska och svenska. Faktum är att idag så är 40 av alla som bor på Åland födda någon annanstans. 4 000 personer pratar ett annat språk än svenska. Vi har över 100 nationaliteter och 70 språk pratas i hemmen. Så är internationellt, även om vi officiellt är ett enspråkigt svenskt i Finland. Vi är med i EU, men vi har tack vare vår självstyrelse och autonomi ett skatteundantag som resulterat i att den allra största delen av all fartygstrafik som går mellan Finland och Sverige kommer via Åland. Det gör att vi normalt ett normalt år har ungefär 8000 färjanlöp, alltså drygt 20 per dag. Så att ta sig till och från ön är inga problem. Flygtrafik det har vi också både till Stockholm, och och Helsingfors. Just nu så jobbar vi på att utöka turerna till Helsingfors, för efter pandemin har den linjen inte riktigt återhämtat sig. Men vi har planer på hur vi ska fixa det. Vi har även precis ingått ett samarbetsavtal med Heart Aerospace, ett svenskt företag som producerar elflyg. Och tanken är att det första elflyget någonsin i framtiden ska gå till Åland. Åland är alltså tack vare vårt skatteundantagscentrum i ett transportsystem i Östersjön vilket gör att storstäderna Helsingfors, Stockholm, Tallinn, det är våra grannar och Åbo, Norrtälje Uppsala, det är bara några timmar bort. Och den senaste nyheten är att kryssningsfartyget Birka kommer att börja trafikera Stockholm Mariehamn, Visby. Så för en ålänning så förenar havet oss med andra. Men nu till sakfrågorna, jobben, hur är det med dem? Vad sysslar vi med då, vi som bor här? Och finns det jobb för dig? Jag svarar på det givet. Många tror att vi på Polen mestadels är verksamma inom jordbruk, fiske och turism. Det är vi till till en viss del. Turismen är viktig för oss på många sätt och olika perspektiv. Åland är en ö som många vill besöka och turismen har efter pandemin faktiskt slagit rekord. Och det jobbar vi givetvis på att ska fortsätta. Besöksnäringen och alla turister gör att det är roligare att leva och bo på Åland. Tack vare den finns det många evenemang, restauranger och det finns mycket att se, uppleva och göra under alla årstider. När det sen kommer till lantbruk och fiske då så är faktiskt Åland den mest självförsörjande ön på livsmedel av alla nordiska öar. Vi producerar 70% av alla Finlands äppel, 50% av all odlad fisk, 100% av alla päron samt mängder av lök, potatis, kött, mjölk och ostar och allt då förstås av högsta kvalitet. Det mesta vi producerar det förädlar vi och så skickar vi iväg det på export. Men trots det så är faktiskt bara jordbruk, fiske och turismen mindre än 10% av vår 90% är annat. Det är sjöfart, logistik, bank, försäkring, kommunikation. Det är det som har varit lokomotiv och drivkraften i vårt näringsliv de sista, ja egentligen hundra åren. Det är det fortfarande. Men de senaste decennierna har vårt näringsliv utvecklats och diversifierats. Idag står Åland på flera ben. Vår IT-industri eller tech Kluster drivs av samma järva nyfikenhet som en gång togs ut i världen via sjöfarten och mängder med nya jobb har skapats de senaste 20 åren. Våra it-företag gör idag skillnad över hela världen. Vi har bolag som utvecklar banksystem lokalt men sköter miljontals konton i både Sverige och Finland. De söker för övrigt nya talanger att anställa alla dagar. Vi har ett spelbolag som förutom då att generera flera hundratals spännande arbetsplatser på ön, även bidrar med ett överskott som går tillbaka till samhället. Vi i Landskapsregeringen fördelar nämligen ungefär 15-20 miljoner euro per år till föreningsliv och den tredje sektorn. Pengar då som förgyller livet och för alla oss som kallar Åland hemma. Men det stannar inte där, även högteknologisk industri finns på den här ön. Behöver du medicinsk specialvård är det mycket sannolikt att specialslangarna tillverkas på Åland. Och Vi producerar också specialfärger för den internationella plastindustrin, tryckmätare som finns i alla möjliga produkter du kan tänka dig, och vi har många företag nischade och specialiserade inom ett flertal olika branscher. Så. Ja, det finns jobb på ön. Vi har 2 900 företag, Våra tre stycken är börsnoterade. Ett annat område som växer så det knakar just nu, det är den förnyelsebara energin och framförallt vindkraften. Redan idag så produceras över 65 procent av all el vi förbrukar under ett år med lokal vindkraft. Och när det blåser lite extra, vilket det gör på Åland nu och då, så producerar vi mer än vi förbrukar och så exporterar vi det till Sverige. Men våra planer då på vindkraft har bara börjat. Våra Havsområden runt Åland har utpekats som fantastiska områden för havsbaserad vindkraft och flera är de bolag som just nu söker personer som de vill ha med för att utveckla den förnyelsebara energin på Åland. Och fler företag är på kommande. Jag är övertygad om att våra planer på att bli Nordens viktigaste vindkraftcentrum kommer att innebära en ny åländsk exportprodukt, ett nytt ekonomiskt ben för Åland att stå på och att kringeffekten av satsningarna kommer att skapa, förutom då förnybar grön energi, också mängder med nya jobb, företag, utbildningar och innovationsprojekt. Enligt den senaste arbetsmarknadsbarometern utfärdat av vårt utredningsinstitut, ja det heter ÅSUB och vi har ett sånt så är rekryteringsbehovet över 1200 årsverken under 2023. Och det är då både i privat och i offentlig sektor. Rekryteringsbehovet är större inom det privata och tillväxtförväntningen är fortsättningsvis positiva trots oron i världen. Det finns ny rekryteringsbehov inom de flesta områden. Nämnas kan också att ungefär 350 personer per år går i pension på Åland varje år. Förutom en kort period under inledningen av pandemin så har arbetslösheten på Åland de senaste 30 åren varit bland de lägsta i världen och sysselsättningen den högsta. Just nu finns det ett skriande behov av personer inom bank, IT, försäljning, vård, förvaltning, transport, kommunikation, service och restauranger. Så på frågan om det finns jobb på Åland så är svaret givet. Det är här framtidsjobben finns! På Holland har vi aldrig riktigt begripit det här begreppet lagom och vår strävan till att göra mer har kokat ner i ett begrepp som vi kallar egensinne. Något vi tycker beskriver oss själva på ett ganska bra och ärligt sätt. Vi förknippar oss ofta med humlan som egentligen inte kan flyga men eftersom den inte vet om det så flyger den ändå. På Åland är allt möjligt och du är välkommen att bli en del av vårt egensinne och alla möjligheter som finns i vår självstyrelse. Vi behöver nämligen fler goda krafter som vi vill vara med och utveckla, bygga och bebo våra över 6500 vackra öar de kommande hundra åren. På Åland så har vi världsrekord i närdemokrati. Vi har ett parlament, en regering, vi har 16 kommuner med allt vad det innebär. Vi har en frodande tredje sektor och ett blomstrande föreningsliv. Och som jag nämnde, det finns nästan 2900 företag, vilket jag tycker vittnar om ett företagsklimat i världsklass som uppmuntrar entreprenörer och stimulerar till skapande. På Åland går det snabbt att få exempelvis ett bygglov, elen inkopplad och det är väldigt sällan strömavbrott. Vi har en högskola, vi har flera gymnasieskolor och vi har ett grit lab något som jag är väldigt stolt över. GritLab, är en ny techskola utan lärare, utan lektioner eller avgifter som erbjuder då en Kodar techutbildning. Och just nu så studerar 70 studenter därifrån hela världen och lär sig framtidens arbete, lösa problem, koda, programmera och gör det tillsammans. Läs mer om det här på GritLab.ax. Det blir en ny antagningsrunda i runt årsskiftet. På Åland har vi fyra mediehus, ett musikinstitut som har format musiker, sångare och dansare i världsklass. Vi tar hand om våra äldre och sa att vi har både damer och herrar i den högsta finska ligan i fotboll. Här finns världsmästare i styrkelyft och vi har världens snabbaste kvinna i dragrace. Men på Åland, det finns så mycket mer. Det finns mer av allt. Här finns 26 bibliotek, 19 frivilliga brandkårer, ett räddningsverk, 16 kyrkor, eget sjukhus, discgolfbanor, golfbanor, idrottsanläggningar, konstgräsplaner, simhallar, curling, padel, slalombacke, trabana, gokart och fler museer. Per capita, hur vad det går att räkna. Åland är utställningar, gallerier, teatrar, konserter, natur och restauranger. Åland är utomhusaktiviteter. Från discgolf till skog och mark eller kitesurfing längs våra stränder. Som på vintrarna erbjuder långfärdsskridskoåkning i världsklass så snart isarna fryser runt våra öar. Vilket de gör. Men om det nu finns så mycket jobb och fritidssysselsättning på den där ön, kanske du undrar, finns det någonstans att bo då? Ja, Den största missuppfattningen av alla som jag stöter på om Åland är att det inte skulle gå att köpa lägenhet, hus eller fastigheter här. Det är helt fel! Det går hur bra som helst. Om du vill köpa hus på Åland så har du flera möjligheter. Många kommuner har planerade bostadsområden, flera av dem sjönära läge. Och på planerad mark kan du då med jordförvärvstillstånd äga din bostad även utan den åländska hembygdsrätten. Hembygdsrätt kanske du undrar, vad är det? Ja, det är en unik skapelse som är ett sorts lokalt medborgarskap. Och det handlar inte om att man är född här, utan det är ett bevis på att du har valt att leva och bo här. Hembygdsrätt kan du ansöka och få efter att du bott här i fem år. Så det tycker jag du ska göra, men flytta hit först! Förutom då att du kan köpa hus fastigheter på planerade områden så är ett annat populärt sätt att äga sitt boende det att köpa en aktiebostad. Det finns många lägenheter ute hos någon av alla våra mäklare just nu, men det byggs också frenetiskt många nya fantastiska bostäder på en mängd olika ställen. Aktielägenheter då, för dig som kommer ifrån Sverige. Det, det är en bostadsform där du äger din bostad. Till exempel en lägenhet i ett flerfamiljshus eller en fristående bostad som ingår i ett bostadsaktiebolag. Aktierna i bostadsaktiebolaget kan du alltid äga, även utan jordförvärvstillstånd eller hembygdsrätt. Så bostäder på Åland, inget problem. Men vill du inte köpa din bostad direkt så finns det många både hus och lägenheter att hyra. Eh, bostadsköerna här är inte långa och ärligt talat så är priserna också något helt annat än vad du är van vid i storstadsregionerna. Avslutningsvis vill jag säga, på Åland är friheten större, avstånden kortare, tryggheten närvarande. Här klarar vår polis, ja vi har en egen polismyndighet, upp majoriteten av alla brott som begås. Så är det en bov, kom inte hit. Ett handslag fungerar fortfarande i affärer och här har du tio minuter till det mesta. Vilket gör att du kan tillbringa mer tid i livet istället för på vägen. Åland utgör också Finlands sydligaste plats. Vi har flest soltimmar i Norden, vi är friskast i Finland, längsta livslängden, mest uppkopplade landet och vi har den lägsta kommunalskatten i hela landet. Åland är en kombination av det bästa från förr men samtidigt det häftigaste för framtiden. Så Åland är en plats som är både vanlig och annorlunda på en och samma gång. Våra skolor är fantastiska, små klasser, det är ordning och reda och vi har en läroplan med läroplikt. Men det finns faktiskt också möjlighet till hemskolning, för frihet är något som betyder något för oss. Därför har vi inte heller några parkeringsautomater eller p-avgifter. På Åland får du svar om du ringer en myndighet, kommun, eller försäkringsbolag eller bank. Här existerar inte telefon eller bilkör. och behöver du få tag i en minister, parlamentsledamot eller en kommundirektör? Ja, då hittar du deras telefonnummer i telefonkatalogen. Ja, vi har faktiskt fortfarande en sån också. Mitt nummer för övrigt är plus 358 400 721 274. Hör av dig om du funderar på något. Förresten, Sa jag det att vi har ett mejeri som tillverkar lakritsyoghurt och vi har två ölbryggerier och ett destilleri? Vad mer kan du behöva? Välkommen till Åland! Här gör vi allt möjligt!